chúa chúa và cha ba lê gẹt thôi su po se at ta đây su gram nữa su mi su pa girl lego su girl lego su pa girl ma conversation ai cha ba hết tin ơi là do đình em tin với bao nhiêu tiền em bình mà đã ít tất cả Kom och ta mig då! Kom och ta mig då! Ska inte du kunna flyga? Du är ju så Superman. Alltså Superman, Supergirl, då kan ju flyga. Nej, då kan jag inte. Jag sticker härifrån! Jag sticker dörren så du inte kommer dit! Ja, säg. Stoppa dem. Nej! Rumpish! Alltså, bete dig som en superhjälte. Du ska vara snäll mot människor. Vanliga människor som mig. Fast jag är ingen människa. Jag är inte korre. Mot dig korre ska man vara ännu mer vänlig! Eller typ något sånt. Jag har ingen aning, jag bara hittar på. Bara snacka skvatt, snacka strunt. Och ingen bryr sig förutom mig själv. Kan vi kanske smyga? Vad gör hon för något? Stack hon upp? Hon stack upp, eller hon stack in i ett rum. Uh-oh. Upps. Ha-ha-ha-ha. Och jag blev biten på tårna av en haj! Alldeles självklart! Skummen hajar bara bet sönder min fossing. Det är ganska ont, men det är lugnt. Den är fortfarande hel. Så det är lugnt alltså! Supergirl, supergirl. Vad är det som gör det till supergirl? Superloser, det är du. Och stäng av den knappen. Jag är klar, får vänta lite. Spelbrun! Gå och slå dig på rumpan alltså! Oj, vilken dum hon är. Hon är värsta. Men alltså, kan du låta mig bara? Nu räcker det. Supergirl, lugna ner dig. Är det supertjejen eller superkvinnan? Kan du säga mig vad du ens kallar dig? Alltså du ser ju ut som en kvinna, men du kanske är en tjej. Hur ska jag veta? Jag vet ingenting, jag sticker härifrån, jag vet ingenting. Så jag känner hur jag stänger av den här knappen här. För jag vill inte att den ska vara på. Nej. Jag stängde av, jag tror att det var elen till din fris. Så får du den knappen utomhus för det är ganska puckat. Alltså vad är det för en coola balling? Coola balling! Ja, nu då, nu då. Får jag kasta bort allt crap? Ah, bort med allt crappity-dapp, crappity-dappity-dappity-dapp. Åh, en sista. Hoppas att hon inte kommer, då är det kjurigt för mig. Aj, jag lugnar ner mig. Väl! Jag vill inte stå stilla för mig. Kan du flytta på dig? Tack! Tack, stolen! Mr. Stol, jag älskar dig. Min stjärt tycker om att sitta på dig, det gör han. Det gör han, så jag lovar! Oh-oh. Det skulle inte ha gjort. Nu kommer bruden hit. Va? Dammsuger mig? Det var ju det löjligaste. Du kan inte komma in här, fattar du inte? Alltså, det ska finnas en nyckel här någonstans. Vart är nyckeln? Vem har gömt den? Vem har gömt min vackra fina nyckel? Det finns ju bara massa biblar överallt. Biblar, ser man en bibel flera bibel. Eller Justin Bibel! Haha, jag vet ingenting alltså. Men det ska finnas en orange nyckel någonstans! Bakom en tavla säkert. Eller bakom ett örhänge. Som sitter på Supergirls öra. Jag ska kolla bakom öra på en alltså. Nej, jag tror att nu är jag. Nyckeln kan vara i frysen. Eventuellt. Vi kollar. Vi kikar. Vi kollar. Där är en annan nyckel. Men det här var inte den nyckeln jag behövde ju! Alltså va? Var går den här nyckeln någonstans? Nu är det kört. Nu är det kurda. Det där, jag såg den här fällan. Men jag valde av någon konstig anledning. Jag bara går rakt in i den. Men hoppa då! Herrejävlar, du är långsam! Du är så sam så du är lång. En lång sam. Sam, han är inte min bästa kompis. Snabb-sam, kanske. Alltså, bort går den här nyckeln. Jag behöver en orange nyckel. Var kan vi ge till den orangea nyckeln? Superkvinna, supertjej och supernånting! Hon vill inte säga, hon bara vägrar. Jag fattar inte. Kommer hon? Kommer du upp hit eller? Kom inte hit, det luktar skit! Sablar!